Hello. First win. Oh. Win first. Okay, 2A, 2B, 1 heaven. No. No! Yes. Jag håller jag på att glömma bort att köpa väst. Nej, tack. Man var alltså seriöst. Men var det? Det var SU vet jag. Ja, jag reportar för det. Griefing. Han gick för teamkilla alla. Ja, jag fattar inte. Alltså palla eller? Ni reportan hoppas jag eller? Jävligaste, alltså, vi kan ju inte ragequitta heller. Nej. Nej, jag kommer stå AFK kommer jag nog göra tror jag. Nej, det kan jag inte heller göra. Ja. Ja, 418 förlorar jag. 500 fucking 50 points. What the fuck? Sånt där folk alltså.